Hej allihopa, idag ska jag testa den här. Det är jätteanvändning och vi kör igång. Jag har inte spelat in. Så ser de ut, jag ska ge poäng till 10. Så. Då börjar jag gå. Och, ja, man får väl mitt favorit, det är min favorit nu, tror jag. 10 poäng. Så hoppas ni gillar den här videon. Det var väldigt kort. Alltså jag har inte så mycket minne. Men ja, så här som ett. Ja, fan. Ja, men de här får till mig och det blev min favorit. Så här som ett. Liksom ett kex. Fyllning. Ett kex, fyllning, ett kex. Smakar väldigt gott. Jag rekommenderar sådana. Köpte den bara på någon mataffär. Men jag säger hej då nu. Hej då. Hoppas ni har det bra.